Tills mitt hjärta går under av Myra Granberg. En svängelåt tycker jag. Den går i bessmoll och har ackorden bess, dess, ass och gess. Alltså inte det härligaste man kan vara med om som gitarrist. Utan jag tänker ju att jag lär ut den i a-moll, alltså en halv ton ner. Och vill ni absolut spela till inspelning, då kör ni ett capo på första bandet. Och så kör ni a-mollet här uppe istället. Så att jag går igenom med a-moll. Fyra ackord. A-moll. Spela från A-strängen och neråt. Andra ackordet. Flytta upp ringfingret dit och vips har vi ett C-ackord. Spela inte tjocka strängen utan här nu. Sen så har vi G som är Grekland. Spela på alla strängarna. Och sista ackordet är F som är Finland. Och här. Antingen kanske ni föredrar att köra den. Men jag kör öppna strängar nu. Så att jag orkar själv inte. Men gör vad ni vill. Så jag kör så här. Närmast nästa A-moll också. Så G, G, A, F. Och då spelar ni på de fyra nedre strängarna. Här är det viktigt att ni inte spelar på en tjocka. För då låter det skit. Mycket tråkigt. Utan att spela från fjärde. Ja, och rytmen som går genom hela låten är A-moll, C, G, F. Och jag gör den så här. Först samtidigt. Tumme, de här tre fingrarna som jag inte ens vet vad de heter. Jo, de heter pek, lång, ringfinger. Dum, dan, dan. Så att först den tillsammans, dam, och sen dom, bam, bam. Det hela. Ja, men det är faktiskt det hela. Bra låt. Kan du spela lite trummor och bas och lite sådär till det där, så blir det härligt. Glöm inte att prenumerera på kanalen och att ha en fortsatt trevlig dag. Kram på er!